morgon på er. I natt så sov jag ganska bra. Men idag ska jag och mamma gå ut på tur alldeles ur. Och sen så ska jag duscha. För min finna har bara blivit större. Och jag blev äcklad. Så jag ska duscha och sen ska jag faktiskt testa mitt ben. Det blir nice, va? Så nu ska jag äta frukost. Så häng med. I'd run 1,000 miles if I could run with you. And from what I have heard, you do the same thing too. I wanna say forever. Mamma gick upp och här gick jag och min pappa och min syra hela tiden nu var här när vi var små. Det är så här barndoms... Oh. Och så fanns det alltid så här en fotbollsplan här. Det är så mysigt här. Kolla gångarna, ser ni? Kolla. Nu har de byggt någonting där. Men här var en liten park. Och sen så... Var det fotbollsplanen där borta någonstans. Så nu ska jag gå upp och så ska jag duscha. Och sen så ska... Ja, jag ska testa mitt bena. Jag vet inte varför, men det är, jag vet. Det är en kul grej. Sen kanske jag ska klämma min äckliga finne. Den är liksom gul, röd, rosa, alla färger som finns. Så yes. Nu ska vi testa mitt bena. Ska jag verkligen göra det? Orkar jag göra det? Ja. Vi kör en jobb. Som vi gjorde i torsdagsvloggen. Men ska jag köra köttfärs? Ska jag göra det? Ska jag gå på en liten jobb då? För tänk om det liksom är rått och jag bara dör. Really bitch? Really? Jag har en spegel här så det är därför. Så flyttar jag lite. Det är inte så att jag kommer gå med den här. Men varför inte pröva när man har långt hår? Trassel. Ah, bobo. Bobo. Aj, aj, aj. Det går av. Ah. Shit. Shit, det är jätteont. Så, nu kommer jag låta det här torka. Oj. Undskyld mig. Den här finnen, alltså den gör mig så äcklig. Kolla, den är så... Usch. Nu går vi. Den är lite... Men det kommer göra ont. Nej. Jo. Vänta! Men sluta, alltså om du håller på så här så då skjuter vi det. Men hur då? Hur ska du ta den? Ta den här så att du kommer nageln min här så bara flytt, ta bort den. Ja, du känner sig där. Det är lämt på den. Jag tog bort den! Jag fick bort den. Aj. Ja. Men vad ska han göra nu? Så inte peta på det. Och sen. Du kommer bli plonsamt. Mm. Och jag hade varit loppebytt. Du kommer nästan se det. Så läker den här nu.
Kommer en liten skott? Ja. Jo, ja. Gjorde det åt mig? Bara lite. Alltså jag kan inte ha mitt ben. Jag kan inte ha mitt ben för jag tycker det är så jobbigt. Jag gider inte. Ska se om det här går. Annars blir man... Tjena! Men jag har klämt en finne. Eller inte en finne. Jag vet inte vad det var. Någonting. Eller jag klämde inte den men jag tog bort den. Ser ut så. Kommer säkert bli en skorpa. Bättre det än typ en gul, äcklig grej. Nu ska jag ner och kolla om vi de har fått tidningen. Det kom nu, men jag har i alla fall hämtat oss nu. Åh, it's gonna be great. Här på mormor. Curry med ris. Och det var gott. Sen så har vi kollat lite på Mästarnas mästare i Norge. Så nu ska vi typ kolla på tv. Sen så ska vi måste grejer. Så där hörni, nu ska jag gå lägga mig. Jag vill bara säga snabbt hejdå och godnatt. Så hörs vi imorgon den sista dagen.